Christer Sjögrens mörker tvingades sätta stopp, jag vill inte gå ut. Christer Sjögren är en av Sveriges mest folkkära artister. Men hans karriär har också haft en baksida. I hans självbiografi får jag lov att berätta, kramgoa minnen från Christers garage, har Christer tidigare talat ut om mörka tiden han gick igenom. Christer Sjögren, 73, är en av Sveriges mest folkkära artister. Hans Vikingen är ett av Sveriges absolut populäraste dansband. Med hit som Leende guldbruna ögon och Till mitt eget Blue Hawaii är Christers röst något som de flesta känner till. När det kommer privatlivet så är Christer gift med hustrun Birgitta Sjögren, som han även har dottern Charlotta Sjögren ihop med. Christer Sjögrens framgångsrika karriär. Vikingarna har haft en lång och framgångsrik karriär. Men nu tar det slut eftersom dansbandet är ute på sin absolut sista turné, runt om i Norden. The Final Tour, som turnén heter, ska vara Vikingarnas sista. Men Christer avslöjar att många vill se dem fortsätta. Vi har fått förfrågningar som gäller nästa år också. Det var en del som aldrig hanns med på grund av pandemin, så diskussioner om 2024 pågår. Men, ja visst är detta finalturen. Vi är ju pensionärer. Till sist svarar artisten på hur han ser på sin egna karriär, och hur länge han vill fortsätta. Bäst att vara realist. Inte ens jag kan hålla på i all evighet. Men jag stänger inga dörrar. Jag känner stor glädje, ödmjukhet och tacksamhet över att fortfarande få uppleva mötet med publiken. Varje kväll på scenen blir jag påmind om att vi faktiskt har uträttat något. Musiken betyder så mycket för människan. Christer Sjögrens mörker tvingades sätta stopp helt. Christers karriär och kändisskap har dock haft en baksida. Artisten har tidigare beskrivit i sin självbiografi mörket som han gick igenom när han var runt 40. Under tiden beskriver Sjögren alkoholen som en sjunde bandmedlem man hade roligt med och som hjälpte dig att varva ner efter en spelning. Han berättar också för hur han i livet runt 40 började dricka mer destruktivt och tröstade sig med alkohol. Många som har haft de här problemen har nolltolerans och tar aldrig mer ett glas, bara för att eliminera risken för återfall. Sedan vi jobbade med boken för något år sedan har jag nog inte ens tagit ett glas vin till helgmiddagen. Jag vill inte gå ut och säga att det är okej att göra det, det finns många som åker dit på att ta ett litet glas, beskriver Sjögren i sin självbiografi som släpptes 2016.